Men jag har ju fortfarande, jag har ju lägenhet här, så det är inga problem. Vi har ju en trea här. Jajamän. Det är klart att vi har det. Ja, det är klart. Det är vettiga frågor egentligen, som jag kan bra svara på. Det är klart att vi ska genomgå den processen, hur annars vi ska få honom. Absolut. Men jag ville bara också göra er medvetna. Det här kommer att bli en väldigt större process än bara en barntvåtal. För vi kommer att få även folkmakt i Sverige. För jag kommer ju att etablera pengar i Sverige som är folkstyrda genom att spegla det här brottet som har begåtts mot oss tillsammans med hela systemfelet av svenska system. Så det kommer bli väldigt vackert. Men det kommer bli annorlunda än idag. Det kommer bli mycket mer roligt. För, beroende på hela Östersjöregionens experter kommer att delta i den här processen för att hjälpa till att genom att spegla systemfället i det här som skedde med barnrövandet att återfå Östersjöregionen och stoppa kriget, tredje världskriget som nalkas och alla. Så det kommer att bli väldigt vackert. Jag hoppas att ni förstår att ni är viktiga personer. Jajamän. Men ni ska se, ni måste förstå att ni kommer inte kunna driva era långa, så som ni brukar göra, jättelånga sådana perioder och så som väldigt smarta system ni har för att sätta fällor för folk och sådär. Det är ju väldigt professionell barnarövande maskin ni har. Men så kort som möjligt. Tänk till någon så kort som möjligt. Det borde kunna gå inom 2 månader. Och sen kommer vi tillbaks för att Anton ska kunna återse de här älskade personer som han har där. Och glöm inte att det finns Skype numera. Så han kan ju se dem dagligen via Skype, vilket är emotionellt fungerande kloster också. Nej, 2 månader live, men sen efteråt menar jag. Okay. Efteråt, att så att han inte känner hur stor sak. Hur tänker du ut kring det? Jag håller med. Och jag skulle vilja att vi får gick ganska snabbt det här, för jag måste gå vidare i mitt liv. Jag har andra barn att föda och jag kommer aldrig mer ta kontakt med er igen. Ursäkta, Hassan. Nej, det är nog första gången jag har du något förhållande med någon eller är det ensamstående? Det är nog jag. Det är inte så. Nej, men det är sådana frågor vi kan utveckla genom mail också. Jag tänker så här, du kan skicka några frågor och hon kan svara. Det är lite för mycket kanske. Ja, det är en och en halv timme nu. Jag vet, det har varit ganska mycket prat och ganska mycket prat om mycket annat än Anton, tycker jag. Nej, det är väldigt helt. Jag förstår.
För Anton ska växa upp inom sin kultur, sitt språk. Han har verkligen rövats väldigt grymt från sista urfolks... Nu ställer jag en fråga till Hassan. När kommer du vilket datum som hemtagningsutredningen inleddes? Ja, det inleddes i... December, början av december. Därför att vi har ju 4 månader på oss att utreda, att träffa, liksom, er vi behöver träffa, ta de kontakter vi behöver ta, få in dokument. Sen tar ni beslutet och efter det är det några månader som vi tar den här perioden. Så vi är mitt i sommar jag ungefär. Jag tänker att inom loppet för den här hemtagningsutredningen så kommer vi inte att kunna fatta ett beslut att Anton ska komma hem. Mm. Utan beslutet blir ju i så fall, tänker jag, spontant, att få till ett bra umgängesschema. Mm. Så att ni får träffa Anton, du får träffa Anton, själv eller med Ditta. Vi tänker att du är vårdnadshavare för Anton. Det är det vi utreder, att du ska ta hand om honom. Sen är det väldigt gott, tycker jag, att du har mormor, att du har, det är många människor omkring er och de är en trygghet. Liksom. Men det räcker inte för oss. Vi får ta upp en utredning på brottet när vi gick mot mig. Och en sån utredning kan inte parallellt. Jag upplevde. Ja, men i varje fall åberopa den här begäran. Den är nedskriven i den här. Ifall vi inte gör det, då blir ju det här bara en fars. För det handlar ju om Antons bästa. Vi är här för Antons bästa, men ni utreder bara den svaga länken. Och det är ju systemfel. Det är inte för Antons bästa. Så ni ska utreda mig också. Och för det är som Anton behöver komma till sin urfamilj. Okej, jag måste avsluta det här nu. Jag klarar inte av det. Nu håller ni på med mig. Nu får det räcka. Finns det någon mejl? Nej, nu har inte hört det. Har du mejl? Men jag sa ju att det var bedrägeri. Jag blev ju omljugen. Har ni planerat att komma tillbaka till Sverige? Nej. Thank you.
via mig? Nej, nej, jag har fått dem. Ja. Men vad tycker du om det här att jag sa att jag har ju fått bara tre tider? Jag har ju fått bara tre tider. Men vi får ju se över nu det här. Du vet att familjen har sånt. Men i alla fall, ifall de har inte kunnat träffa mig under min tid, så ska ju de hitta en annan tid för mig. Ni kan inte bara slänga mina... Men nu fick du det igår, alltså. Men då tog du sen bort det. Sen har de andra tider som du har fått in. En tid har försvunnit. Ja, det var förra året, det var det som syftade till. Jo, men jag skulle träffat dem i oktober. Mm. Sen blev Anton sjuk. Ja. När jag redan var här för att träffa honom så kom de inte. Sen bad jag dem en månad senare. De kunde inte. Och sen, nu fick jag tid, men nu fick jag nästa års tid. Och en har försvunnit, så jag vill ju ha den fjärde tiden. Men jag hoppas att vi ska fixa nu en helt annan schema där det blir mycket tätare. Så du menar... Men i samband med spänningen är det att man måste träffas kanske. Så du ger inte ersättningsscheman för den tiden som de har? För den ena gången, jag kan inte säga mig nu, alltså eftersom man inte har pratat med familjen och säger vad det är som händer. Det vet du. Ja, det är svårt för dem också, det är så många som vill träffa. Ja, och sen kommer till dig. Men tack så mycket att du gör det. Hi.